Åh, kylaren, den svarta monoliten. Hjärtat i det kalla saltvattensakvariet. Utrustningen som skiljer akvaristen från amatören. Finns det någon baksida av detta underverk? Ja, just det. Idag ska vi prata kylaren och kanske lite teknik utöver det i det kalla saltvattensakvariet. Kylaren är nog den delen som skiljer det kalla saltvattensakvariet från det tropiska egentligen. Utöver den är inte skillnaden så stor bortsett från vad det har för djur i akvarierna. Kylaren är nödvändig och kylaren är en värmeväxlare. Den tar ut värme från akvariet ut i rummet. Eller ja, omgivningen som kylaren står i alla fall. För den som inte använt en kylare till akvariet innan så är funktionen enkel. Den är som ett ytterfilter, den har ett inlopp, ett utlopp, du pumpar in vatten i den. I kylaren sitter en termostat som du ställer in på en temperatur och när temperaturen stiger över den gränsen så startar kylaren och vattnet kyls ner tills det nått rätt nivå. Min kylare har en termostat som är inställd på 1 grads skillnad. Just nu är temperaturen inställd på 15 grader. Så när temperaturen stiger upp till 16 så startar kylaren och så kyler den tills vattnet är 15. Temperaturen 16 till 15 grader där har en reaktion mest på sommaren som varit. Kylaren fick kämpa väldigt hårt för att komma under 15 grader. Så jag ställde den där för att kylaren inte skulle gå dygnet runt här hemma. Mest för att den låter så tråkigt då. Kylaren är ganska nödvändig i akvariet för att utan den så kan vattnet egentligen aldrig komma under rumstemperatur som bäst i akvariet. När du lägger i en pump i akvariet så kommer den börja värma vattnet. Du kan komma en bit ner om du sätter fläktar mot ytan och har väldigt lite pumpar i. Men de flesta av våra kalla djur från vår kust trivs väldigt uselt i temperaturer över 20 grader. Helst ska de vara runt 16 och neråt. Även om några djur klarar sig utmärkt i rumstemperatur. Men du blir väldigt begränsad i vad du kan hålla i akvariet då. De tropiska akvaristerna är nog vana vid kylaren som en sorts messia till deras problem med att temperaturen börjar stiga upp mot 30 grader uppe i akvariet på sommaren och de behöver desperat få ner temperaturen. Men kylaren är inte så bra alltid i sådana fall. Kylaren är väldigt dålig att lägga på som ett plåster på akvariet. Den får ner temperaturen om den är stark nog, men den spottar ut all den värmen plus lite mer värme ifrån kompressorn i sig också ut i rummet som den står i. Så har du akvariet i ett för varmt rum så kommer rummet i sig bli ännu varmare. Och det innebär att kylan kommer att jobba mot sig själv. Den kyler ner akvariet men har värmt rummet. Så att akvariet kommer bli varmare snabbare igen och då måste kylan köra mer och längre. Och du får en loop med ett svinvarmt rum. Lösningen i de fallen är nog oftast att se över hur mycket energi man stoppar i rummet om det finns något sätt att kyla rummet i sig. Men kallvattensakvariet måste vi ha kylaren till. Men det är fortfarande lönsamt att vara väldigt sparsam med tekniken och pumparna i akvariet så att den jobbar så lite som möjligt. Mest för din egen trivsel och för din elräknings skull. Och de lätta metoderna för att få kylaren att jobba mindre är ju att isolera akvariet med till exempel frigolit på sidor som du inte tittar på eller någon annan sorts isolering och använda dubbelglas på rutorna där du ska se in i akvariet. Det är också en nödvändighet för annars kommer du få kondens på akvariet. På mitt akvarie på runt 170 liter så har jag en Teco 150 kylare på den. Det är en ganska liten kylare. Jag tror den är på 1/10 hästkraft. Det är i kylarsammanhang en väldigt klen prestanda. Men mitt akvarie är ganska väl isolerat. Jag har det inte så varmt i rummet. Och jag har förhållandevis hög temperatur jämfört med många andra. Så jag klarar mig med den kylaren. Den kör... Ja, jag vet inte hur länge den kör längre. Jag skulle behöva en bra sätt att logga temperaturerna med. Men det har jag inte just nu så jag får sitta och fingermäta lite. Men som regel så vilar den dubbelt så lång tid som den körs. Ljudet från kylaren är ganska tråkigt. Det smälter egentligen in ganska lätt i ett rum om du har lite andra ljud, lite musik eller någonting. Men när rummet är tyst så går det inte att undvika att höra kylaren.
Jag hade nog egentligen velat haft kylan i ett separat rum. Jag kanske kunde ställt den på balkongen eller i någon garderob eller ett sumprum eller något. Men så som jag bor nu så blir den tvungen att stå i vardagsrummet där jag har akvariet. Jag har gjort lite fåfänga försök med att ljudisolera min gång där kylaren står med lite sån här filtmaterial. Men jag mätte ju inte ljudet innan och efter, så jag vet inte om det gjorde någon skillnad. Jag skulle tro att den gjorde det, men den gjorde inte så stor skillnad att jag tänker på det egentligen. Skulle jag ta bort det skulle jag säkert höra att det låter mer, men den lyckades inte med målet att få det tyst. Att uppgradera till en större kylare skulle göra att kylan behöver gå kortare stunder, så det hade ju varit attraktivt. Men troligtvis kommer den låta mer också eftersom att det kommer vara en kraftigare fläkt i kylan och den är större och burkigare. Att ha en överkapacitet kan nog vara en skön sak och veta om att man har är kanske en nödvändighet om man vill ha kallare i vattnet. Men för mig så gör det nog inte så stor skillnad egentligen. Så jag får nog leva med den jag har och se i framtiden om jag kan hitta någon bättre lösning på att få den tystare. Eller ta tag i huvudproblemet och flytta den ut ifrån rummet. Om jag ändå är inne på temperatursamtalet så kan jag prata lite om mina vattenbyte i sommar med hur de har plågat mig. För jag har ett problem i mitt hus där jag bor och det är att mitt kallvatten är inte så kallt. I alla fall inte nu på sommaren. Som värst var det nästan 17 grader. Så jag blandar ju normalt sett till mitt vattenbyte direkt. Jag tar det kallaste kranen har erbjuda, drar ner i en hink, sätter i salt, drar i så hårda pumpar jag vågar och sen byter jag vattnet. Problemet var att när jag bytte nu, då höjdes temperaturen i akvariet. Det såg inte ut att påverka någon negativt i det, men det var inte önskvärt och då fick kylan jobba ännu hårdare eftersom att temperaturen steg igen. Men förhoppningsvis så börjar det svalna av lite nu och jag hoppas att ni andra har betydligt kallare kallvatten även på sommaren i eran kran. Och på tal om ett helt annat ämne så är jag inte nöjd med cirkulationen i mitt akvarium. Jag har 2 stycken Tunze 6040, de är så här streamerpumpar rakt upp mot ytan och de är styrbara. Problemet är att de är för starka och jag kan inte sänka dem mer. Jag har en dator och en Profilux att styra dem med. Men han är på lägsta nivån och ändå så pumpar de för hårt i akvariet. Jag vill ha ett ännu lugnare flöde. Men det går inte. Och jag funderar på att helt enkelt ta ut dem för dels är de ganska fula med. Jag kunde inte gömma dem som jag tänkt från början. De skulle egentligen se ut mycket längre ner så att de var under stenarna. Men då såg de upp massa sand i pumpen istället och det kommer äta sönder pumpen. Dessutom stannar de hela tiden. Jag var tvungen att stoppa i handen och rensa ur dem. Det var inte kul. Så jag funderar på att ta ut dem och sen istället vrida upp min returpump till en högre hastighet och låta den sköta cirkulationen i akvariet. Jag är inte helt säker på att det kommer bli så jag vill, men det är nog så jag blir tvungen att göra. Fördel med det är att jag kommer nog gå ner i energiförbrukning i akvariet då. Och kylan kommer behöva jobba mindre. För även om jag ökar några procent på returpumpen så är det nog en mindre ökning än den sammanlagda effekten i de 2 streamerpumparna. I övrigt så rullar akvariet på rätt bra. Havsnejlikorna ser jättebra ut. Jag har en sjöros med. Jag hade tänkt att diskutera mer här, men jag ska observera lite till så fokuserar vi nästa video på den istället. Den är mitt nuvarande mål att få upp i trivseln. För det är nog den invånaren tycker om mest i akvariet. Men i övrigt så trivs saker bra och inget har gått under i min förhållandevis varma saltvattensakvarium. 16 grader verkar vara en utmärkt temperatur för om man vill ha ett lite varmare kallvattensakvarium. Men de finare kallvattensakvaristerna, de håller ju helst 12 är ju en varm temperatur för dem. Men jag har inte riktigt där på den nivån än. Och den temperaturen medför nog lite mer problem som vi kan diskutera i en senare video också. Men det var allt som vi hade i dagens ämne. Så vi tackar för den här gången och så får ni andra ha en fortsatt trevlig tid till nästa video. Tack och hej!